Er det deg han sier? Bro? Ja. Hun har spurt om du er kvitteringa, og så må hun svare yes. Det er bare yes, she wants her receipt. Nei, det faen. Du faen får mail. Det er derfor du skrev mailen, vet du. Men jag har bara val vill ha. Så det var för alla. Okej. Och så bara 11. Vill du då ta det bacon fries med fries? Bacon fries med fries, jag bara. Jag kan inte gå lika mycket.